Hej! Idag blir det en sån här video där jag sitter och pratar om min sjukdom igen. Den här så kallade fibrovloggen. Jag har nämligen fått en hel del frågor kring vad jag tar för medicin. För det verkar vara rätt många med fibromyalgi som sitter och söker efter just medicin. Det finns ju ingen riktig medicin för fibromyalgi, utan det behandlas ju på olika sätt. Men för min del så behandlas det med en medicin som heter gabapentin. Och den gabapentin tar man för neuropatiska smärtor, tror jag det heter. Alltså, i princip kroniska smärtor. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det, men i princip kroniska smärtor. Sen tar jag även en tablett som heter Sarotan. Det är egentligen en antidepressiv medicin, men jag tar den inte i samma dos som de som behöver den av andra anledningar tar den. Jag tar den i väldigt, väldigt liten dos, och det är för att det är bevisat, ja, det är ju så individuellt, men det är bevisat på vissa personer att Sarotan och andra antidepressiva tabletter faktiskt fungerar. Och då tänkte jag att jag skulle visa lite min medicin varje dag. Det där tar jag på en dag. Då är det 4 stycken gabapentin, 1 Sarotan, 4 stycken gabapentin, 1 Sarotan och 4 stycken gabapentin och 1 Sarotan. De här gabapentinen ligger på 300 mg per tablett då. Jag tar 12 stycken varje dag. Det är 3600 mg. 3,6 gram med andra ord. Så att det är en hel del medicin faktiskt. De här Sarotanen ligger på 10 mg. Och det är mycket, mycket mindre. Men de här funkar i kombination av varandra. Sen så tar jag även vid behov, så har jag fått en stark smärtstillande utskrivet. Men de är nästan slut och min läkare vill inte skriva ut mer, för han tycker inte att man ska ta så starka mediciner i min ålder och så vidare. Och de är väldigt beroendeframkallande. Men då kan vi säga så här att jag fick 100 tabletter utskrivna i februari. De är inte slut än. De är inte beroendeframkallande för min del. Jag tar dem visserligen bara när jag verkligen måste. För är man sjuk och får medicin och får smärtstillande, då tar man dem inte för skojs skull. Man tar dem inte på så sätt att man blir beroende oftast. Nu talar jag bara för mig själv egentligen, så jag ska inte säga folk. Men ja, så att det här är min medicin. Och hur jag tycker den funkar då? Från början var jag överlycklig. Första dagen så skulle jag ta en gabapentin totalt tillsammans med en Sarotan. Det där var första dosen någonsin. Och så samtidigt så tog jag en Citodon, för jag hade en, alltså den där starka smärtstillanden. För jag hade en oerhört dålig dag. Jag hade sjukt ont i kroppen. Jag visste knappt vad jag hette. Jag åkte in på drop-in-tid hos en helt ny läkare bara för att jag hade så himla, himla ont. Och den dagen så fick jag för första gången på över 2 år känna hur det kändes att inte ha ont någonstans. Jag hade glömt bort hur det kändes. Jag hade glömt hur det känns att inte ha ont, inte ha konstant ont. Eftersom så har jag fått öka dosen. De första månaderna tog jag 2 stycken tabletter 3 gånger om dagen. Så då såg det ut så här. Och så Sarotan såklart, så 3 tabletter totalt. Men då såg det ut så. Sen fick jag börja höja dosen för att jag började få ondare och ondare. Egentligen kanske inte ondare och ondare, men jag blev resistent mot medicinen. Och det kändes ju inte jättebra, eftersom jag behöver den för att överleva. Jag kan inte, alltså om vi säger så här, vissa dagar utan medicin kan jag knappt gå på toaletten själv. Och jag kan absolut inte ta mig i badkaret själv.
Men med de här medicinerna så kan jag faktiskt till och med jobba. Nu, när jag tar så här många, jag tar den absoluta maxdosen av tabletter. Det här är det mesta man får ta per dag av den här kombinationen. I alla fall i mitt fall. Det kan ju säkert variera. Men i mitt fall så ser det ut så där. Och nu kan jag väl inte säga att det går jättebra. Idag hade jag en sån dag där jag bara ville gråta när jag klev upp. När jag kom ut ur bilen och skulle åka iväg till jobbet så var det svinkallt i bilen av någon anledning. Jag hade ont i princip överallt, men främst i händerna. Senare när jag satt och hade ett samtal med chefen på förskolan där jag gör min praktik nu via skolan, så var jag tvungen att ta smärtstillande. Jag har inte tagit smärtstillande för... Ja, jag har inte tagit smärtstillande på minst en månad. Men idag fick jag göra det. Så att det var en väldigt dålig dag. Och jag brukar oftast hålla ut även om jag har en dålig dag. För jag vill inte slösa på tabletterna och jag vill inte behöva ta starka tabletter när jag inte måste. Jag tog en sån. Och sen blev det bättre. Men då var det så att jag satt i soffan med ett av barnen som precis hade vaknat. Det här barnet sköt sig liksom fram och tillbaka längs soffan. Till slut sköt han in sitt eget huvud rakt in i min rygg. Barnet fick inte ont. Det gick jättebra för honom, han skrattade. Men på mig gjorde det oerhört ont. Det här hände vid ett-tiden idag och det gör fortfarande extremt ont. Jag blev jätteillamående och jag kunde knappt stå upp för att jag blev liksom yr och illamående av smärtan. Jag vet inte riktigt vad jag vill komma fram till med det här, men ni har ju frågat efter mina mediciner och jag tänkte att det var väl bättre att visa än att berätta. Eller ja, nu gjorde jag både och, men än att skriva. Nu ser ju vardagen för alla med fibromyalgi väldigt annorlunda ut. Alltså, annorlunda, olika ut. För till exempel min granne, hon har fibro. Men vi har inte samma problematik. Hennes fibro börjar gå åt hållet mot min problematik, märker jag. Men hennes fibro är väldigt ny i förhållande till min dag. Och det är liksom, det är så individuellt. Det är så oerhört individuellt. Hon behandlas med andra mediciner än vad jag gör. Och bara för att de här medicinerna fungerar för mig så betyder det inte att det fungerar för alla andra. Men faktiskt så fick jag i höstas ett meddelande av en tjej som kommer från orten där jag växte upp. Hon skrev till mig och berättade att hon hade såna oerhörda smärtor i kroppen konstant. Och hon hade varit till läkaren och berättat om mina mediciner och vad jag hade för problematik. Och hon fick samma medicin utskrivet. Och den hjälper. Jag vet inte om hon har fibro. Jag vet inte vad hon har för några besvär. Men hon har ont i kroppen. På ungefär samma sätt som jag. Och hon skrev även att jag skulle ha en stor eloge för att jag faktiskt berättade öppet om det här. Så att fler kan få chansen att få hjälp. Allt jag vill göra när jag lägger upp de här videorna, det är att hjälpa er. Hjälpa er med samma problematik som jag har. Och få andra i världen att förstå att bara för att sjukdomen inte syns så betyder det inte att den inte finns. Så många gånger som jag har fått utskällningar av folk på bussar för att jag sitter på handikappplats och det kliver på en äldre eller en gravid. Ja, men finns det inga platser så måste jag sätta mig där för jag kan inte stå på en buss. Det är bättre nu. Och nu skulle jag säkert klara av det en kortare sträcka. Men det fanns inte en möjlighet att jag kunde stå precis i början av min fibromyalgi. Jag höll på att svimma överallt. Det var sjukt jobbigt. Jag kunde inte stå. Jag hade ingen balans. Det gjorde ont i benen. Det var bara... Ja, jag vet inte. Men jag har fått oerhört många utskällningar. Och jag har en sjukdom. Den syns inte, men den finns i allra högsta grad, vill jag lova. För så ont som jag har under dagarna. Så ont som jag har under dagarna då jag inte har tagit medicin. Den smärtan skulle inte jag önska på min värsta fiende ens.
Det känns skönt att få berätta för er, samtidigt som det känns tungt. Jag vill inte att ni ska tycka synd om mig. Men det är det folk som gör i varje video jag lägger upp om min fibro. Jag har folk som tycker synd om mig, jag har folk som lider med mig. Jättegulligt av er att vilja göra det också. Men det är inte synd om mig. Jag måste bara hitta ett annat sätt att leva på än vad ni andra utan sjukdomar måste göra. Och jag löser det. Jag löser det alltid. Men ibland är det tungt. Men jag har en oerhört stöttande pojkvän. Han har satt sig in i fibromyalgi så oerhört mycket. Och han har även egna erfarenheter med vänner som har fibro. Så att han har väldigt bra kunskap kring det. Och det är jag väldigt, väldigt glad över. För alltså, det har varit gånger då Anton nästan har fått lyfta in mig i duschen. Han har fått i princip bära mig från soffan ett flertal gånger. Han har sett mig kräla mig på golvet för att jag inte kan gå eller stå. För att mina ben och mina fötter är så trasiga den dagen. Då skrattade han åt mig och filmade mig. Och det var ganska komiskt, men jag hade så oerhört ont. Vissa dagar funkar bara inte. Anton ställer upp och hämtar saker till mig hela tiden. När jag ber om det. Han ställer upp och åker och hämtar saker. Om det skulle vara han åker och handlar. Han tar disken. Vilket jag är oerhört tacksam över. Han är bara så himla fantastisk. För att jag tror inte han vet hur mycket det här betyder för mig. Det betyder jättemycket. Just nu medan jag spelar in den här videon så är han och hämtar ett paket som min mamma har skickat till oss. Det ryktades om att det skulle ligga en förlovningspresent i det paketet. För om ni har missat det, jag och Anton förlovade oss för snart 2 veckor sedan. Det känns bra. Är det någon som har några frågor kring min sjukdom, alltså fibromyalgi, eller min medicinering, eller bara hur vardagen med fibro ser ut? Alltså är det någon som har någon fråga överhuvudtaget? Det kan vara helt orelaterat till det här. Det är bara, ställ frågorna i kommentarsfältet. Jag svarar alltid. Och det är alltid jag som svarar på kommentarer. Men ja, jag svarar alltid. Är det någon som undrar någonting så är det bara att hojta till. Så får jag säga tack för att ni har lyssnat och tittat. Så ska jag plocka ihop min medicin. Och så ska jag börja städa. Jag har bara jobbat 8,5 timme idag. Men nu ska jag städa. Hej då!